Tja, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video där jag tänkte prata om syfte och innehåll med matematik 1c. Det är egentligen så att det här kan funka för så gott som alla mattekurser i nya gymnasieskolan, men jag tar ett par exempel från 1c. Så om du läser 1c så är det här extra enkelt att lyssna på förhoppningsvis. Jag tänkte då förklara varför vi läser matte, hur det här fungerar med liksom att det finns innehåll i kursen, och det finns betygsnivåer och det finns grejer. Så, då kör vi. Varje mattekurs, varje kurs överhuvudtaget i gymnasieskolan har centralt innehåll. Det säger vad kursen ska innehålla, liksom, vilka grejer man ska ta upp och sånt där. Sen finns det också syften för kurser som berättar lite grann vad man ska kunna efteråt. Varför vi läser det här överhuvudtaget. Och de här kan man då kombinera ihop och sen så får man det här då. Vi har i matte 1c så finns ett centralt innehåll som heter begreppet linjär olikhet. Och sen så finns det syften som till exempel är att använda och beskriva begrepp. Så ska du kunna använda och beskriva linjära olikheter. Du ska kunna formulera, analysera och lösa problem. Okej, då ska du kunna göra det med linjära olikheter. Typ så. Så bakar man ihop centralt innehåll och kursens syfte. Och i början på kursen så säger de flesta att man ska gå igenom det centrala innehållet med eleverna och gärna diskutera kursupplägg och såna här saker. Och det tycker jag är jättebra. Men det finns vissa problem i matten, nämligen att det centrala innehållet säger inte speciellt mycket i många lägen förrän man liksom har läst kursen. Till exempel kan det stå så här. En bit av det centrala innehållet är addition och subtraktion med vektorer och produkten av en skalär och en vektor. Och det är så här, har du inte läst kursen så vet du förmodligen inte vad en vektor eller en skalär är. Och då tycker jag att det känns svårt att, eller det känns taskigt rent av att fråga klassen liksom, ja, hur tycker ni att vi ska läsa det här och hur tycker ni att vi ska lägga upp det här och examinera och sånt där. För liksom, jag vet inte vad en skalär är, jag vet inte vad vektor är, okej. Och då blir det lite grann mitt ansvar som lärare att ta hand om att sköta det på något vis. Så det har jag försökt göra. Vi kan ta en paus och titta på det centrala innehållet. Du kan ta en paus nu. Pausa den här videon och gå till den här adressen tinyurl.com/centralt-innehåll-1c. Så får du en presentation av hur jag ser på det centrala innehållet i kursen 1c. Du kan hitta det på på Skolverkets hemsida också, matte 1c. Så står centralt innehåll en lång lista. Och det är bra att göra, det är jättebra att göra. Men det är inte säkert att du förstår alla delar där. Det jag har gjort när jag har kollat på det här är att jag har delat upp det centrala innehållet i bitar som jag tycker blir hanterbara så småningom. Som man kan bygga upp lektioner till. Och sen har jag då börjat leta efter uppgifter som jag tycker stämmer överens med det här centrala innehållet, de här momenten jag vill ha och med målen som vi ska uppnå i kursen, de här syftena. Så här kan det se ut när jag börjar gräva i det centrala innehållet och dela upp det i mindre och mindre bitar. Och resultatet av det har blivit vår kursplanering. Och vi skulle kunna kolla hur kursplaneringen hänger ihop med det centrala innehållet. Där har vi datum och grejer, liksom vilka veckor vi läser olika saker. Det kommer jag inte göra i den här videon, det är mycket bättre att göra live. Men jag tänker ändå visa lite grann. Så här skulle det kunna se ut. Vi har centralt innehåll uppdelat i olika huvudrubriker och sen så kommer centrala innehållet. Till exempel så finns det egenskaper hos heltal, talbaser. Egenskaper hos heltal, vi har talbaser, vi har delbarhet och primtal. Så tycker jag att här är tre olika moment som är vettiga med det. Du har liksom varje bit här fått sitt eget moment förutom delbarhet och primtal som jag har slagit ihop. Okay. Så finns det andra saker där jag har då brutit ut och gjort mycket större saker. Jag har betonat vissa grejer för jag tycker de är extra viktiga och sånt där. Får se om man kan hitta något. Ja, det spelar inte så stor. Men liksom här uppdelat i mindre bitar så man kan på något vis hantera det. Och det har blivit vår kursplanering. Sen är det här då med hur vi ska kunna saker. Här har vi innehållet. Men vad ska vi kunna med det? När vi går igenom linjära ekvationer, liksom, vad ska vi kunna göra med dem då? Då finns det 7 stycken syften som gäller för alla mattekurser i nya gymnasieskolan. Och de kan man väldigt sammanfattat beskriva så här. Att vi har begreppsförståelse, inklusive samband mellan begreppen. Vi har procedurer för att lösa standardproblem.
Vi har problemlösning och utvärdera sin problemlösning och andras problemlösning. Vi har modellering, matematisk modellering, att tolka verkliga situationer betyder det. Vi har syftet att man ska kunna föra matematiska resonemang. Det är en av de grejerna som de tycker att man ska lära sig i matte. Tycker jag är rimligt. Kommunicera matte, muntligt, skriftligt, och det står i handling i originaldokumenten. Och även ha koll på mattens betydelse. Liksom. Det är därför vi läser matte, vi ska bli bättre på de här sakerna. Nu kan man fråga sig, vad betyder det här då? Då har jag försökt ge exempel på det, vi ska se. Börja med begreppsförståelse, inklusive samband mellan begrepp. Då kan det stå, eller vara sådana här grejer, till exempel. Vad är variabler? Det är någonting som vi kan lära oss svara på. Eller hur hänger variabler och ekvationer samman? Kan vara en grej som vi vill lära oss, som vi ska lära oss i den här kursen. Hur fungerar division med bråk och varför? Det är också en sån här som kräver begreppsförståelse, att man använder begreppen. Procedurer för att lösa standardproblem. Får ganska mycket fokus, och det är inte helt dumt heller, för det är färdighetsträning som man måste ha i matte för att förstå ganska mycket annat. Men ibland så överskuggar det rätt mycket annat i matte. Liksom standarduppgifter. Här är ett tal, brukar man ofta kalla det. Liksom ett enkelt matematiskt problem utan något speciellt sammanhang. Liksom. En ekvation, vad är x? Eller dela upp 22 i primtalsfaktorer. Ett standardproblem som man använder en standardmetod för att lösa. Sånt ska vi lära oss. Problemlösning. Nästa grej, hänger ihop med modellering. De här pilarna betyder att de hänger ihop ganska mycket. Det tolkar jag som problem i text. Som kräver tolkning. Alltså att man ska kunna förstå en situation. Tolka den. Lösa ett problem. Man ska också kunna utvärdera det här svaret som jag kommer fram till rimligt. Är metoden som jag använder för att lösa det rimlig och sånt där. Som sagt hänger det ihop med det här modellering. Jag kan se här har man kanske mer kreativitet faktiskt. För här handlar det om att utifrån en situation hitta matematiska samband på något vis. Det kan vara ekvationer, det kan vara andra samband som man kan beskriva på något vis. Och här ska man också då, ska vi lära oss att utvärdera, vara lite kritiska, fråga oss hur eller när fungerar den här matematiska beskrivningen jag har, varför, liksom, var är gränserna och sånt där. Kunna föra matematiska resonemang, vad betyder det? Det hänger ihop med att kunna kommunicera matte, de här två punkterna är rätt tätt sammankopplade. Ett exempel på att kunna föra matematiska resonemang, det är att kunna redovisa problemlösning när du löser ett mer komplext problem eller ett enkelt problem. Liksom kunna visa vad du gör. Det är ett sätt att föra matematiska resonemang. Vi ska lära oss att bedöma våra egna och andras redovisningar. Det behöver inte bara vara liksom problemlösning, utan det kan vara hur tycker du att den här personen har beskrivit ekvationer som begrepp. Vad är bra och vad är dåligt här och sådär. Kommunicera matte, muntligt, skriftligt och i handling då. Handling vet jag inte riktigt, men muntligt och skriftligt och så. Det handlar, tycker jag, rätt mycket om att använda matematikens språk, eller så tolkar jag det. Med uttryck och symboler och grafer, diagram och grejer. Liksom, speciella termer och så som man använder i matte. Och till slut då, mattens betydelse. Inklusive historiska samband. Det kan till exempel vara att lära sig saker som när eller var ekvationer är bra att ha. Eller vilken nytta vi har av ett positionssystem. Använda positionssystem för att beskriva tal. Och sånt där. Det har vi. 7 stycken syften i matten. Ja, i alla mattekurser har de här 7 syftena. Alla de här syftena. Eller de använder då för att para ihop med det centrala innehållet och veta hur vi ska lära oss saker. Men allting behöver inte para ihop med varje centralt innehåll, för att det blir inte riktigt rimligt. Om man försöker beskriva, liksom göra en modell av en situation med hjälp av begreppet primtal. Liksom, det blir förmodligen svårt. Däremot, alla de här syftena är viktiga för kursen som helhet. Om du går igenom kursen och missar något av de här syftena så har det varit någonting fel. Sådär. Förutom de här 7 syftena som finns för alla mattekurser då, så har vi syften som finns, mål och syften för gymnasiet i allmänhet. Ett antal olika, det här är bara exempel på dem.
att man ska reflektera över sitt lärande. Man ska kunna vara källkritisk, man ska kunna lösa problem i sin vardag. Man ska kunna arbeta tillsammans med andra. Använda saklitteratur, liksom, ta reda på kunskap som man är nyfiken på. Kunskap om globala samband, det kan handla om miljö eller social rättvisa och sånt där. Vi har jämlikhet och demokrati också som jag inte har skrivit upp här, men som är viktiga grejer. Använda modern teknik är också ett mål och syfte i gymnasieskolan. Så det finns ganska mycket vi ska liksom jobba med, hur vi ska jobba med det här centrala innehållet. De här 7 stycken syftena med kursen, de kommer att användas för att sätta betyg i slutändan. Tillsammans med det centrala innehållet. Så man tittar på det centrala innehållet så frågar man hur har den här eleven, hur väl hanterar den här eleven det här centrala innehållet med utgångspunkt från de här syftena som vi har. Som till exempel, går det ju, kan eleven göra matematiska modeller och använda ekvationer för det? Kan du som elev hantera procedurer och standardproblem på ett bra vis och så vidare? Jag har en lite längre presentation om just det här med betyg och kunskapskrav och sånt där. Det finns på tinyurl.com/matte-kunskapskrav om du vill kolla på det. Då hamnar du på ett dokument och så finns det en länk därifrån om du vill kolla på en video istället för att läsa dokumentet. Och det var det. Det är de här 7 syftena alltså, i kursen som används för betyg. Inte de gymnasieövergripande syftena för att sätta betyg. Och det var det. Jag hoppas att du tycker att det här var någorlunda tydligt. Vi ses i en annan video. Hej då!